Hur fan håller de här kanthundarna? Så där var jag i vintras också. Det var rådjur ute. När de gick, då följde de efter när de vände sig om, då sprang de hit och bara. Stackarn. Oj, så mot Uffa på han förut, han lär. Låt han bara vara och se om han tar på fram. Ska döda honom. Jag vågar inte riktigt. Och vilken farlig tjej du är. Ja. Det här måste vi ta bort för fan. Ta ihjäl mördargrisen. Ja. Han är stor som ett magsvin. Jag får det. Jag vågar inte hålla i han. Jag gillar som inte att bita, jag är så mjuk. Mm. Åh, vilken kamp. Ja, vad var det för någonting? Vad var det för något? En mördargris. Så kan inte ge fan jag förstår inte. Nu är jag bara våga. Sparken va? Mm. Men finns de inte här i stan? Jo, det fanns ju gråa på när jag var ifrån. Ja. Vi brukar inte låta dem leka något mycket med annat för att liksom behålla den här spänningen. Bak jag åker det. Ja. Det är ju sunt i alla fall om du vill kolla vad det är.